Hej och välkommen till Yoga med Sif idag. Idag ska vi stå och göra några övningar. Och vi gör bland annat fjället, stolen som vi kallar det, hjältinnan och stående hunden. Och vi börjar med att vi sätter fötterna höftbrett isär. Låter axlarna sjunka lite neråt och bakåt. Så vi öppnar upp bröstkorgen. Fingrarna är ihop och händerna hänger neråt. Känner att vi står stadigt och jämnt i båda fotsulorna. Sätter vi händerna ihop framför bröstet och så sträcker vi armarna upp mot taket. Vi sträcker armarna uppåt och sänker axlarna. Bara mjuka axlar. Raka armar, mjuka axlar. Och vi ska stå en liten stund i berget om det känns okej att blunda. Eller så sänker du bara blicken och tittar neråt. Känner att knän är med. Flyttar bäckenet lite framåt. Axlarna är mjuka. Armarna rör vid huvudet. Känner dem där vid öronen. Du andas in genom näsan och andas luft. Och så andas ut genom munnen och andas längst ner ifrån magen. Så sänker vi armarna framför oss. Och vi böjer knän som om vi skulle sätta oss ner på en stol som är bakom oss. Andas in och så när du andas ut, då sätter du dig ner. Pressar axlarna bakåt och fingrarna framåt. Och du sätter dig så djupt som du kan idag. Du känner hur du jobbar med dina lår. Och så sträcker vi på benen. Sätter händerna ner med sidorna. Vilar, andas in. Och ut. Mjuka fingrar. Mjuka axlar. Mjuka knä och fötter. Står bara och vilar och känner efter. Så lyfter vi händerna upp igen. Böjer knäna igen. Kommer så långt ner som du känner för idag. Och så sträcker vi armarna lite uppåt. Och så upp. Sänker armarna. Mjuka knä igen, mjuka fötter, mjuka händer och axlar. Och slappna av i kroppen. Blunda eller titta neråt. Känn hur du slappnar av i bäckenet. Känner vad som händer i våra lår. Och
Strekkjum við föttina út til síðuna. Setjum föttina svo tóna lítið utåt. Og så böjer vi knän. Sätter oss ner på den där stolen igen. Slappnar i bäckenet. Och nu böjer vi armarna ut till sidorna. Och vi har armbågarna i axelhöjd. Och vänder handflatorna mot huvudet. Andas djupt. Känner din styrka. Hur du står stadigt. Och klarar av vad som helst. Och så sträcker vi på benen. Sträcker på armarna. Står i stjärnan. Fortsätter att känna vår styrka. Flytta höfterna lite fram. Och så sänker vi armarna långsamt. Känner armarna på vägen ner. Och när armarna kommer ner, andas inåt. Slappna av i bäckenet, slappna av i axlarna. Och vi flyttar fötterna in. Höftbrett igen. Och så böjer vi huvudet framåt. Runtar ryggen. Kommer långsamt ner. Känner hur vi öppnar upp mellan kotorna. Och när vi kommer ner med händerna så flyttar vi dem lite längre fram. Vi har cirka axelbredd isär. Så flyttar vi fötterna bakåt, höftbredd isär. Och då kommer vi med dem långt bakåt så att du får ner hälarna. Och vi lyfter upp huvudet. Och så pressar vi lite bakåt och pressar bröstkorgen mot benen. Ikke glöm att andas här. Så lyfter vi huvudet lite grann så att det är mellan armarna. Och så flyttar vi tyngden över i höger fot. Och så sträcker vi upp vänsterben. Och så kommer vi ner med benet. Står jämnt i båda benen och kollar om det är någon skillnad mellan benen. Flyttar vi tyngden över i vänster och så sträcker vi höger upp. Och ner. Andas inåt, lyfta huvudet lite grann. Så går vi med fötterna fram. Händerna lite bak.
och långsamt, mycket långsamt kommer vi i stående ställning. Vi staplar kotorna på varandra långsamt. Alltid när vi har haft huvudet framåt tar vi det långsamt. Så att vi inte blir irra. Och vi känner ställningarna och sträckningarna i kroppen. Vi flyttar bäckenet lite framåt, slappnar av i axlarna, armarna, knän och fötterna. Står bara mjukt. Känner efter. En stor del av yogan är medvetenhet. Att vara medveten. Hur påverkar det jag gör min kropp? Och sist så tar vi lite cirklar med axlarna för att mjuka upp axlarna lite. De har fått jobba upp och bak och ner och fram. Och åt andra hållet. Och in i mitten. Jag hoppas att de här övningarna har fått dig att må lite bättre i din kropp idag. Till och med i sinnet. Tack så jättemycket för att du var med. Och jag önskar dig en härlig dag. Hej då!